Hej och välkomna till SCN. Idag är ju frågan, är det rätt tid att investera i krypto? Bitcoin är nere från sin högsta peak i Bitcoins historia då. Och då var den ju på 20 000 dollar. Detta var då i december 2017. Så det är faktiskt snart ett år sedan. Men just nu så rör sig ju mitt Bitcoin i sedled. Rör sig ungefär mellan 6300 och 6600 dollars. Men den hade faktiskt en peak nu här de senaste 7 dagarna, den 22 augusti, som låg på 6800. Och jag ska förklara varför. Det beror på ETF, Exchange Traded Fund. Men vad är då en ETF? Jo, det är en börshandlad fond som handlas som en vanlig aktie över börsen. Och det vanligaste är indexfonder, men det finns undantag. Det finns ETFer som är kopplade till strategier såsom räntor, valutor, råvaror etc. Och det finns även kopplat till branscher och länder. Så det är just ETFs som folk väntar på ska bli godkända av SEC. Det står för Securities and Exchange Commission. Det är då en amerikansk myndighet skapad av kongressen för att reglera värdepappersmarknaderna och skydda investerare. SEC versus ETF, förslag och avslag. Det är ju så att det är många som har försökt komma ut med Bitcoin ETFs som de vill ska bli godkända. Men SEC har gett avslag på avslag på avslag. Nu senast, den 22 augusti, nu kommer vi tillbaka till varför Bitcoin hade en liten peak där, 22 augusti på 6,8. Den 22 augusti så har SEC återigen gett avslag till 9 stycken Bitcoin ETF-förslag. De senaste avslagen, de omfattar ETFs av ProShares, Granite Shares och från Dirickson. På samma sätt som SEC gav avslag till Winklevoss ETF i juli i år så var deras uttryck detsamma. Oro för bedrägeri och manipulation av Bitcoin-marknaderna. Men här kommer någonting roligt. Dagen efter, den 23/8, så gjorde SEC ett utlåtande att de skulle ta tillbaka och granska sina beslut angående avslagen på alla 9 ETFs som gavs ut den 22 augusti. Men regelverket har än inte släppt sin deadline för sin granskning. Men detta betyder ju faktiskt att alla dessa 9 ETFs som de gav avslag på den 22 augusti fortfarande har en chans att lyckas och gå igenom. Goda nyheter, tycker ni inte? Det var allt för idag. Prenumerera, gilla och dela. Jag uppskattar alla er jättemycket. Ha det bäst. Hej då!